Jesus kom tillbaka till Kafarnaum och det blev känt att han var hemma. Det samlades så mycket folk att inte ens platsen utanför dörren räckte till längre. Och han förkunnade ordet för dem. Då kom de dit med en lam som bars av 4 män. Eftersom de inte kunde komma fram till Jesus i trängseln bröt de upp taket ovanför honom och firade ner bädden med den lame genom öppningen. När Jesus såg deras tro sa han till den lame: "Mitt barn, dina synder är förlåtna." Denna bibeltext visar bland annat på kraften i att tillsammans bära varandra och att tillsammans bära den som är svag. Det är en väldigt stark berättelse om den här lame mannen som bärs fram till Jesus av sina vänner för att Jesus ska hela honom från sin sjukdom. Men när de kommer fram till huset där Jesus befinner sig är det för mycket folk för dem för att komma fram till Jesus. Och det starka i berättelsen är ju att de nu inte ger upp. Det finns ju så mycket kraft i deras tro att de hittar en annan väg. De hittar en annan möjlighet att nå fram. En annan väg till Jesus. Nämligen att gå genom taket och hissa ner honom precis framför Jesu fötter. Och när den lame mannen äntligen befinner sig framför Jesus så får han först syndernas förlåtelse och sedan de här efterlängtade orden: "Stig upp, ta din säng och gå hem." Ord som han hade drömt om så länge. För ordet tro är ju så mycket större än att bara tro på någon eller tro på något. Ordet tro är ju ett betydligt rikare ord som också betyder tilltro, förtröstan och tillit och trofasthet. Att man har en fast och hoppfull övertygelse på någonting. Och med en sådan tro finns ju inga hinder. Med en sådan tro finns ju kraft. De lät sig inte hindras av någonting. Och här får vi nu en bild av hur en stor förändring kan ske. Hur trons kraft kan visa sig och förändra väldigt mycket i våra liv. Men ibland fastnar vi, precis som fariseerna, i det här omöjliga, eller det som vi upplever är omöjligt. Och vi funderar då kanske över vad det är som egentligen förlamar oss i våra liv. Vi kan behöva fundera över det. Vad är det som förlamar oss i våra liv, i våra situationer och i våra relationer? Vi behöver fundera över vad som förlamar oss och också vad det är som gör oss fria. Så låt oss ta emot Markus texten som ett evangelium. In i livets alla situationer, både i de större sammanhangen och också i de nära relationerna. Det finns egentligen inget hinder för att försöka nå förändring. Om vägen är svårframkomlig av olika anledningar, kanske är det då dags att bryta upp ett tak. Tillsammans bär vi ju på trons kraft och en dag kommer vi också att häpnas och prisa Gud. Thank you.
Fader, du som är i himlen, låt ditt namn bli helgat. Låt ditt rike komma. Låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran i evighet. Amen. Ta så emot Herrens välsignelse. Herren välsigne er och bevare er. Herren låter sitt ansikte lysa över er och vare er nådig. Herren vänder sitt ansikte till er och giver er sin frid. I Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Amen.